Tja, hej hej och välkomna till Besiege! Ja, i det här spelet ska man bygga olika maskiner. Man ska bygga maskiner som ska köra över djur, spränga byggnader eller bara, som jag ska göra nu, man ska nå målet här borta. Och man börjar med en liten kub och sen kan man sätta olika grejer på dem. Typ såna här, jag har wooden block och jag har small wooden block och jag har wheel och brace, vet inte vad det är. Men jag har så jag kan styra och jag har vapen i olika slag. Jag ska ha spikar och sågar och grejer så att jag vill bara bygga. Nej, men jag tänkte om man skulle göra en helt vanlig bil kanske. Oj, här fick lite mer grejer. Wood panel. Är det på utsidan? Hinge. Jag har ingen aning vad det här är. Hinge. Okej, okay, det blir nog bra. Wooden pole. Wooden block ska vi ta. När vi kör så här. Vi kör en liten fyrkant här. Runt här. Det blir skitbra. Sådär då. Så. Och sen ska vi köra ner. Så. Nu ska vi göra en jättecool bil här. Och så hjul. Mechanical ligger på det. Motor wheel. Vad är det här då? Basic. Jaha, okej. Okay. Då får man gå in på lite mer avancerade grejer sen då. Men dra musen över, sa jag. Unpowered wheel. Motor wheel! Vi tar den. Motor wheel. Motor wheel. Motor wheel. Motor wheel. Och sen ska vi styra med steering. Så där. Så vi provar oss fram. Vi sätter den ner på marken och sen klickar vi där uppe. Och så ska vi styra med piltangenterna. Då ska vi alltså kunna åka här. Utan att kråka sönder någonting. Wow! Jäklar, det där gick inte bra. Den brann upp. Tack så mycket. Den brann upp. Så jag behöver alltså göra lite smidigare bil. Som, den här kunde inte alls styra. Det var ju skitdålig. Vad händer om jag sätter steering sådär då? Och sen kör vi. Det går ju riktigt dåligt. De ramlar ju bara isär de där. Jag får nog... Jag får nog tänka om lite här tror jag. Vi tar bort den här helt. Så, en lång. En orm kanske. Kör en orm. Eller larv kanske blir nu. Men hur ska det här gå liksom? Steering hinge. Man kanske ska sätta dem på hjulen. Jo, det måste man nog göra. Ja, men jaha. Ah, ja. Hur går det här då? Om jag kör igång den här. Så kan jag egentligen bara köra rakt fram. Det kan jag ta alltså från en mina där. Aha! Då betyder det att jag måste styra. Men jag provar där och där. Och då... Jag fattar inte den här. Ja, den typ... Jaha! Okej. Okay. Den... Oh! Men du! Lilla fåret! Kommer det att förstöra allting för mig. Usch, äckligt får. Hur ska jag styra runt den där då? Det här blir jättesvårt. Jo! Plan B! Vi gör så här. Hjulen på bussen, de går runt, runt, runt. Runt hela staden. Och sen kör vi... Nej, fick jag inte trycka där. Men jag vill trycka där. Där. Och där. Och sen kör vi liksom... Hjul på de här. Nu kommer den här kanske volta komma på. Ja, precis. Den kommer ju sådär. Så, så jag får ha stöd här bak då. Kanske fram också. Nu blir det ju stor i alla fall. Jag ville ju inte göra den klumpig. Klumpig lever. Det är det här spelet går ut på. Det verkar ganska mysigt faktiskt. Man bygger och sen ska man klura ut hur man ska... Kunde komma förbi. Men nu... Åh nej, nu kommer jag köra in den där i alla fall. Wee! Fåret! Men kunde... Fanns det någon mer sätt att styra på? Mechanical. Unpowered cog. Steering hinge. Steering! Det kanske är bättre. Nej, jag kan fortfarande inte styra. Åt något håll. Ja, det där var klurigt. Oh, jag lyckas!
Jag kan! Jag klarar det! Det går! Nu kör vi! Go, go, Power Rangers! Nej. Jag får nog pausa lite här så ska jag klura ut hur jag ska komma vidare. Aha! Jag har klurat ut hur man gör med steering. Man sätter dem på en pinne och sen hjul på steeringen. Haha! Jag är så smart! Jag tog typ en 3 timmar för mig att fixa det. Så jag tänkte sätta lite mera hjul här. Och sen ska jag ut och åka. Så! Så jag sätter lite sån här spjut här. Ifall jag skulle behöva spjuta någon får eller någonting. Och så kan jag styra så här. Åh, fel håll. Bra. Kan jag... Kom igen då. Men kan jag... Okej. Okay. Jag måste nog tänka om lite här igen. Ta bort dem där. Sätter som jag gör på framsidan. Sätter så. Och sen ska vi ha styring. Styring. Där och där. Och sen sätter vi hjul på dem också. Ser ni? Ja, då kanske det blir jättebra. Så vrider jag så där. Och då åker jag så. Och så. Och ja, men det här kommer att gå bra. Ja, får... Får den få vänta. Det här går skitbra. Ja, man kan vrida dem hela laget runt där, ja. Nu får den jättegärna gå in i den där. Eller vill fåren vara hos mig? Det får de inte! Åh, jävlar. Nej, fel håll. Ditåt. Det blir så knas där. Så, jag klarar det! Ja! Jag klarar det! Klingar jag engant. Nu ska jag ha sönder någon jävla vägg här. Perimeter wall. Så se om min bil klarar av det som det är. Charge! Åh, jävlar! Okej, det var lite bomber där, tror jag. Nej, det var en bomb där framför. Kan jag detonera den på något sätt först, kanske? Om jag flyttar bak den här lite grann. Och sen... Så tar vi bort den här långa pinnen. Så kanske jag kan... Se hur långt ner den är på marken där. Åh, oh, ja, plan! Jag har plan. Så... wooden pole. Skitlång wooden pole. Nu ska vi göra som... Ska vi detonera den där? Weaponry. Vi tar... den här kan inte väga så mycket. Så. Nu kör vi. Nu ska vi detonera den här jäveln. Ha! Kolla! Brinner inte alls lika mycket som ett... Okej. Okay. Det gick ju åt skitan, alltså. Det finns någon kanon här, va? Holder, vad är det här för någonting? Ja, den håller någonting. Typ en boll. Som lägger en flaming ball här, funkar det? Vad händer då? Då är det bara en flaming ball. Charge! Okej. Okay. Ska jag... Ja, jag ska ha sönder dem där. Men kan jag inte åka runt då? Med mina bollar. Varför ska jag åka igenom muren för? Men lika gärna bara kan... Okej. Okay. Ett är sönder. Det går bra. Nu kör vi! YOLO! Och allt som det heter på internet. Nej, men det gick ju åt fanders! Vad höll jag på med? Jag behöver ju inte alla den där. Jag behöver inte den, jag behöver inte de här. Jag behöver inte den där, jag behöver inte den där. Jag behöver inte den där. Men jag behöver ju någonting där framme såklart som gör att jag kan fightas lite. Armor! För fan, armor. Pierce resistance. Kör hårt. Runt hela skiten. La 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 la. Så där, jättefint. Nu ska ingenting kunna stoppa mig. Shit, vad jag borde väga mycket nu förresten. Man kan köra i alla fall. Undrar om man kan krossa den här jäken nu. Så jävla bra bil där. Ja, de skjuter pilar! Där de gör. Åh, det är inte ramla! Hörru du. Jag sa att du inte skulle ramla! Pubbis!
skitbil. Jag vill ju typ, kan man skjuta kanon på den där? Weaponry. Cannon! Nice. Jag ska sätta det på armor, det kan jag inte. Plocka bort lite armor. Jag visste att jag skulle fånga det. Det är alltid så här, när man sätter ut ett litet block i taget får man alltid ångra det senare. Men de kan inte, alltså de skjuter pilar på mig. Det är ju skitsamma egentligen, för att jag är gjord av trä. Jag måste bara prova om det händer någonting. Alltså det är inget speciellt, de skjuter pilar liksom, men okej, okay, det gick sönder. Den gick trasig. Mindre coolt. Den ska vi ta bort. Så! Vad var jag skulle göra? En kanon? Eller en flamethrower? Jag vill göra en kanon. Där. Och då skjuter jag den med C to ignite. Okej. Okay. Nu skjuter vi! Ja! Det är ingenting! Man kunde skjuta en gång också. Fick ni? Självmord. Men jag borde bara kunna åka runt egentligen. Hur svårt skulle det vara? Hur svårt skulle det vara att bara åka här? Och typ bara krossa huset en efter en. Där fick du. Och nu skiter ni att döda. Nej! Inte sådär igen. Sådär, nu jävlar. Oj, fel håll. Så. Och så åker vi runt. Har jag bara nej, men de har ju skjutit sönder mina hjul. Trädigt. Kan jag ha piercing armor? Någonting. Powered cog. Unpowered cog. Large wheel. Unpowered wheel. Piston. Det verkar coolt. Så trycker man på H. Ah! Fjoing! Det var coolt. Det som är Minecraft piston. Weaponry. Finns det ingen katapult? Kanske man måste göra själv. Plow. En plog! Nice. Inte för att jag har nytta av den där, men... Metal blade. Oh. Kan ni komma? Försöka ha sönder mina grejer här. Ah. Sådär, nu jävlar ska vi ta sönder hela stan. Hans. Jag kan styra åt alla håll. Så jävla bra bil här. Decoupler. Jag vet inte vad det är för någonting. Press J to disconnect. Så om jag trycker på J. Då försvann den, ja. Ja, det kanske om man vill ha... som jag gjorde i början med staven. Då kan jag sätta pinne. Och sen den här. Decoupler och sen pinne och sen spjut. Och efter att jag har sprängt någonting så kanske jag kan koppla av staven så kanske inte hela fordonet brinner upp. Men nu borde jag ju faktiskt kunna sätta lite armor på den här. Heat resistance, pierce resistance. Kan sätta... Jag vill snurra. Snurra den. Gick inte att snurra den. Det här blir svinbra. Sådär! Kom då! Nu jäklar, tar vi andra hållet! Ja! Kör hårt! Nej! Vart ska jag? Hansis! Där ja! Nej! Varje gång jag kör upp... Ja, jag har en idé, Jag ska sätta ett spjut där uppe. Oj, en till upp tror jag. Nähä, då får jag dra ner den. Och sköp. Där skickar man faktiskt vid marken. Så. Och sen typ sätter vi något vapen där uppe. Det här är så... Nu har jag någonting på G här. Jävlar, så här. Jävlar! Nu kör vi! Ingenting ska få stoppa mig. Jag ska ju visa var jag finns. Fan. Vänd dig. Nej! De hade dunder den. Alltså det här var inte lätt. Det må jag säga. Men det är för att mina bilar suger. Mest därför. Och jag har så dålig fantasi också.
Kolla då! Ja! Haha! Ja! Skönt. Oh. The Queen's Father. Foder eller så. 90% ska jag döda. Hur går det här då? Det lär inte vara så svårt. Om man bara kör rakt fram och sen typ... Shit, vad blodigt det var. Kolla! Jäklar! Jag brinner ju! När börjar jag brinna egentligen? Och varför börjar jag brinna? Jaha, de gick upp till den där. Till minan där uppe. Då får jag väl leda bort dem då. Nej, nu gör vi så här. Nu sätter vi... De tycker ju om... Att gå där nere. Så då ska de få smaka på att vara där nere. Ta bort lilla torn här. Jag måste fortfarande skydda plattan där uppe. Så. Så det här inne också. Nice. Så där. Jo, för att de vill ju... Gå där nere bara. Och mina vapen sitter för högt upp. Så att jag får anpassa mig efter det. Så. Och så här där och där. Och där, ja. Och så sätter vi något coolt vapen där. Weaponry. Vi har Circle Saw. Till exempel. Ja, då borde ju sticka ut lite. Om man... Jag drar ut den där. Ja. Så där. Och så metallblad. Där och bak. Var den för långt bak? Så där. Vad är mer då? Small torch. Bomb. Small torch. Vad gör den egentligen? Vad stod det? Det var inget... Jaha, den bara... Ah! Det vill jag inte. Då kanske jag brinner upp. Boulder. Jag får klura ut en annan gång hur jag gör... För det går säkert att göra typ katapulter och sånt, antar jag. Så man fjongar iväg grejer. På mechanical typ. Om man har... Ja, precis här. Contractable spring. Click and drag to draw a spring between two points. Och L är contract. Jag måste kolla hur det funkar. Däremellan. Och sen L to contract. Okej, ja. Jag vet inget. Men jag skulle bara kunna köra här om jag sätter dit någon mer vapen. Jag kan köra en till sån där bak. Så där. Och sen typ borde jag bara kunna snurra runt egentligen. Okej, jag har blivit av med ett hjul. Men det gör inget. Shit, vad splattar de? Kom igen då! Alltså, ni är ju för tråkiga. Nej! Nej, de tog mig! Skit också. Och mitt fordon blöder. Hej! Ja. That's it. Lämna en kommentar och tumma upp min video så kommer det säkert mer besiege i framtiden. Det var ganska roligt. Ha det bra så länge. Så ses vi. Hej då!